Denna veckan ska vi bekanta oss med programmet Abbey Fine Reader, som är som sagt ett optiskt teckenigenkänningsprogram. Precis som stavningsprogrammen Stavarex och Spellwrite så finns då en plugin-del för Word just för det här programmet. Så om vi startar Word här, så finns då en menyflik som heter Abbey Fine Reader. Och jag har även lagt till den här add-in-modulen i snabbåtkomst. Och finessen med att ha en add-in i Word är just det här att jag kommer snabbt åt programmet för att kunna bearbeta ett dokument eller något jag har skannat in och får det då som en redigerbar text, och därmed att den är redigerbar kan jag med hjälp av talsyntesen till exempel ta del av den. Jag klickar på den här ikonen här och får då upp den här dialogrutan för Abbey Fine Reader. Och de första valen jag har att göra här är hur jag vill, var jag vill hämta dokumentet ifrån scanner eller från fil. Jag tänkte vi först skulle börja med att hämta ett dokument eller scanna ett dokument ifrån scannen. Men allra först så tänkte jag att vi skulle titta på alternativen och inställningarna för att scanna. Då väljer man alternativ här. Och sen om man väljer läs in och öppna, så får man fram en hel del olika inställningar man kan göra här. Man kan säga generellt att för de flesta dokumenttyper och texter som man väljer att scanna in, så fungerar de här. Känner man sig manad till att göra de lite mer avancerade inställningarna eller att laborera för detta, så finns det ju en hel del att välja på. Det som är viktigt egentligen för att själva skanningsdelen ska fungera, det är ju just inställningarna kring skannen. Och då först ska man ju välja den skannermodell man har, och sen ska man välja Twain, som är alltså en drivrutin. Klickar jag här så har jag ju olika val att göra. Men det är just den här Twain-alternativet man ska välja. Sen är det också viktigt att välja att det är Abbeys gränssnitt som man ska välja och inte scannens gränssnitt. Just för att det ska vara smidigt och att man inte ska behöva gå så många steg i detta. Det är de inställningarna man behöver göra, och som sagt, lyckas man inte med dokumentet så kan man ju försöka med andra inställningar. Klickar man då sen vidare så får man ytterligare en dialogruta där man har att välja mellan upplösningen, och det är ju lite beroende på vilken textstorlek man har. Om det är till exempel normaltext så väljer man den här upplösningen där. Sen har man att välja på hur det här ska presenteras, själva OCR-resultatet. Gråskala är ju det snabbaste sättet att bearbeta och att man får fram en redigerbar text. Väljer man däremot svartvit eller färg, som då är långsammast. Men gråskala är att rekommendera och är som standard. Och ljusstyrkan kan man ju välja på lite beroende på hur dokumentet ser ut också. Vidare bland alternativen här så har man någonting som heter då bildbehandling. Och där kan man gå in och justera också hur bilderna ska hanteras. Och till slut har man då ett val också med
om man vill skanna flera sidor. Om man väljer det alternativet där så får man också fram, man kan exempelvis ställa in hur många sekunder programmet ska pausa innan den bearbetar nästa sida eller skannar nästa sida. Då väljer vi att läsa in. Och här får jag då fram att en sida har läst in. Kan jag välja att klicka här för att läsa in ytterligare en sida. Eller annars så väljer jag att stoppa inläsningen. Då bearbetar den här sidan och presenterar sidan som jag har skannat in. Jag nu ångrar mig och ändå vill jag läsa in ytterligare en sida eller kanske fler till och med. Då ställer jag markören under det här befintliga dokumentet och sen väljer jag Abby Fine Reader igen och kan då skanna ett eller flera dokument. Jag klickar här igen. Denna gången väljer jag från fil. Väljer starta och här ska jag då leta upp den filen jag vill bearbeta och jag tror jag har lagt den på skrivbordet. Och här väljer jag en PDF-fil, väljer öppna. Då bearbetar den här PDF-filen och sedan så får jag då fram resultatet här. Och då ligger det efter varandra i den läsordningen som talsyntesen klarar av. Om jag nu istället skulle vilja ha den i den bearbetade dokumentet i ett annat format än i Word så har jag möjlighet att göra detta via genom att starta själva programmet Abby Fine Reader. Då maximerar fönstret här. Och här ser ni då att det finns färdiga inställningar för att skanna till Word. Ta en bildfil eller PDF-fil till Word. Att göra en bildfil till PDF. Och att skanna till PDF. Det finns inställningar för att läsa in snabbt. Kanske inte den optimala lösningen, men är det ett väldigt enkelt dokument kan man välja detta. Man kan öppna ett dokument snabbt och sen att skanna och spara som bild. Väljer man detta alternativet här då så är det ju inte tillgängligt för hjälpmedel såsom talsyntes till exempel. En talsyntes kan aldrig tolka en bild. Men här ser ni alltså för Microsoft Word och för Microsoft Excel finns det då sådana här plugin så att man kan alltså gå via de här två programmen och sen skanna direkt där eller att ta en befintlig fil i datorn och få dem bearbetade till de här formaten. Och sen så kan man då antingen öppna PDF eller spara som PDF.